Ursäkta, var ligger arenan? Du kör på denna vägen som du kör nu. Då kommer du se småhus, kanske små stugor och vad blir det? 200 meter till vänster. 700-800 meter sen. Ja, så vad blir det? 200 meter till vänster igen. Vad sa du? Sen fortsätter du, så kommer det komma två ängar och ett stort jordfält. Efter jordfältet så tar du höger. Sen är det 700 meter till höger.